Man har en nedsatt vänsterkammarfunktion, man går omkring med höga tryck i lilla kretsloppet som gör att man har svårt att andas vid mindre ansträngning. Vi får en kraftig neuroendokrin aktivering. Vi får en enorm ökning av sympatikusaktiviteten. Det är det tillståndet där man har högst sympatikusaktivitet i vila. Jag ska visa en bild på det om en liten stund, och vi har en naturligtvis minskad överlevnad. Hjärtsviktens patofysiologi, det här är Ohms lag applicerat på cirkulationsapparaten. Vi har då tryckfallet över, vi har tryckfallet över systemet, vi ser det rätt. Medelat hjärttryck med CVP är lika med produkt av hjärt- och nyttvolym gånger systemvaskulär resistans. Har vi då hjärtsvikt förstås, cardiac output sänkt på grund av en sänkt slagvolym. Och det känner våra borrreceptorer av låga slagvolymer och aktiverar sympatikus. Vi får igång aktivering även av renin-angiotensin-systemet i njuren. Afferent arteriolen känner av små pulsationer. Renin-angiotensin, aldosteron aktiveras. Borrreceptorerna känner också av det låga pulstrycket och vi får insöning av ADH. En kraftig neuroendokrin aktivering. Och sympatikus ökar då hjärtfrekvensen inotropt och vi får även kronotropt, vi får en inotrop aktivering av kammaren för att kompensera låg output. Dessutom så leder sympatikusaktiviteten till att vi får en centralisering av blodvolymen, vi får ökade fyllnadstryck. Vi har en saltvattenretention på grund av renin-angiotensin och ADH-insöndringen. Allt leder till att försöka höja fyllnadstrycken för att öka slagvolym och därmed också cardiac output. Många av de här förändringarna är kontraproduktivt. Man kan visa det sen. Ungefär så här ser det ut. Här kan ni se en bild på en patient med faktiskt två patienter. En här uppe och en här nere. Där är svårt hjärtsviktande patient. Här var mätt muskelsympatikusaktivitet direkt neurofysiologiskt på patienten med en elektrod in i nervus peroneus och fångat upp sympatikusaktivitet i fibrerna där. Före transplantation, alltså svår hjärtsvikt, ni ser det kommer pulssynkrona burstar av nervaktivitet i sympatikus i takt med EKG här uppe. Efter en månad här ser vi mer en normal aktivitet i sympatikus som bibehålls efter hjärttransplantationen när hjärtsvikten är botad. Så på samma sätt den här patienten en hög pulssynkron aktivitet i vila som försvinner efter hjärttransplantation. En kraftig sympatikusaktivering har vi. Starlingkurvan förändras som ni vet den normala där vi ligger här på en platåfas. Vad gäller relationen mellan fyllnadstryck och slagvolym. Vi ligger ju här men hjärtsviktande patienter är nedpressade. Det ligger ju på en platåfas vilket gör att de här patienterna är väldigt okänsliga för volym. Det vill säga ger vi volym, då händer ju ingenting med slagvolymen, det är på en platå. Och det gör att du riskerar att ge lite för mycket volym till den här styva, dilaterade kammaren och få kraftiga tryckstegningar i vänster förmak och ut i lungkretsloppet och lungedem. Känsliga för volym. Till skillnad från ett friskt hjärta, du kan ösa på lite vätska utan att det händer speciellt mycket negativt. Starlingkurvan uttrycker att en annan viktig relation är den mellan utflödesmotståndet. Medlat härtrycket är jobbet som hjärtat ska arbeta emot, belastningen och slagvolym med fyra grupper av patienter. En hjärtfriske, New York Heart Association 1, en flack kurva, stora förändringar här i systemvaskulär resistans, en söd patient där går upp och ner i trycket, det händer inte mycket med slagvolymen. Men har du en svårt hjärtsviktande patient, den är extremt känslig för förändringar i tryck och systemvaskulär resistans. Innebär en liten tryckökning, en stress under operation, postoperativt, suga i tu, smärta. Om du ökar och SVR här så går slagvolymen ner kraftigt. Extremt känsliga för afterload. Och det har man då utnyttjat terapeutiskt genom att dilatera de här patienterna. Att ge alltså en vasodilaterad i tablettform, ACE-hämmare till exempel, A2-blockerare. Som har helt revolutionerat hjärtsviktsbehandlingen. Ett annat sätt att se på hjärtfunktionen är att titta på vänsterkammarens tryckvolymskurva. Här har vi då en kammarvolym på x-axeln och trycket i kammaren.
Vi börjar längst här nere i högra hörnet. Här har vi en diastolisk volym, en diastolisk fyllnadstryck. Vi får en isovolumetrisk kontraktion. Klaffen öppnar sig, vi får en ejektion, slagvolym, isovolumetrisk relaxation och sen öppnar sig mitralis. Skillnaden mellan en diastolisk volym och en systolisk volym är förstås slagvolymen, och den relaterad till en diastolisk volym är förstås då ejektionsfraktion. Så här ser det ut vid hjärtsvikt. Låt oss anta att distensibiliteten på kammaren inte är påverkad. Där ser vi att den är flyttad uppåt vänster på grund av låga slagvolymer. Volymerna endiastoliskt ökar, slutdiastoliska fyllnadstrycken ökar och slagvolymen minskar. Ett annat sätt att se på kammarfysiologin eller patofysiologin.